Just nu pågår Hack for Health på Sahlgrenska, och anledningen till att vi har det är ett behov av att skapa nya tekniska stödfunktioner för vården. Och det gör vi tillsammans med patienter, tillsammans med vårdens medarbetare och studenter från IT-universitetet och vår vårdutbildning. Och det gör vi i gruppform under 24 timmar, men vi har också börjat faktiskt 3 veckor innan, så att alla grupperna har varit på studiebesök i den verksamhet som de jobbar med. Vi jobbar utifrån vårdens problem, vi är 8 stycken olika grupper, och alla grupper är sammansatta utav medarbetare, studenter och patienter. Vad händer i maj då? Jo, den 20-21 maj så kommer det var ett event som heter True Challenge nere i Helsingborg, och därför är vi här och tittar idag lite på och fångar lite inspiration av hur ni har jobbat. Skillnaden är att vi i då Helsingborg har varit ute och frågat äldre och personer med funktionsnedsättning vad de har för behov. Och sen har vi paketerat det med en kontext kring hur stort kan det här behovet tänkas vara i Sverige. Vad finns det för potentiella problem rent lagligt och även i de stora interna processerna som finns inom staden för att hitta en lösning. Och sen så bjuder vi nu in team från hela Sverige, alltså det kan vara entreprenörer eller studenter, att få komma och då under den 20 och 21 hitta lösningar på de här behoven.